Tjena, välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Jag har bisittare här idag, Samantha Fox. Min kollegumman. Sitt kvar där. Plats. Vi ska testa Malakoskis, en trippelipa från Malakoski, Finland. En triple dry hop ipa. Det är bra löd i den här rackaren. Det är 10% från Västbotten, Östbotnien. Western Finland called Östbotnia. Förlåt, då blir det... Ja, ni fattar. Staden heter Seinäjoki i Länsi-Suomi. Okej, och det blir ingen idé att jag ska läsa på. Ska du vara kvar här eller? Nej. Kan vi... Du har telefon. Gå. Tack. Det står på finska, ja. EBU 20. Ja, okej. Okay. Nej, men alltså jag tippar upp så länge. EBU 20. Jag har gett 5,59 euro här på den när jag var i Finland. Helsingfors, såklart. Så svennigt. IBU på 70. Första jag dricker idag. Humligt. Rund humligt. Men ändå också fräscht. Aprikos. Aprikospuré. Man behöver ju lite löd om man ska trolla bort 10%. Enligt Alko, gul, översättningarna går sådär. Gult, grumlig, fyllig, mycket stor, humlebäska, maltig, citruskaraktär, grapefruktskaraktär, mangokaraktär, mango, sa jag inte. Lätt blommighet, svag vit pepparton enligt Alko, okej? Okay? Doften säger mig att den kommer, att spriten kommer slå igenom här. Kanske inte är så. Doften säger mig det. Tjena. Nej, jag ska inte gnälla. Det är inte... sprittonen kommer inte igenom. Du känner ju att den är stark, obviously. Men inte att den liksom blir sprittig. Så det är inte sådär. Men de har också gjort allting för att få bort spriten. Den är ju då trippelhumlad. Så att då har de ju kunnat dölja det där ganska bra. Vilket är gjort på ett ganska snyggt sätt. Men balansen är ju inte den som är trevlig, tycker jag. Utan det blir bara som en... Ja, det blir lite som en stark lager, som att köpa en Norrlands stark liksom, vad heter det, djup till och med, va. Det är inte gott, det är bara för att få löd. Och lite så är det också, den här är dock drickbar, den är inte liksom katastrofal. Och den är humlig och den är bra, men det är lite så de har gjort. Men det sagt så är den ganska trevlig. Bryggeriet själva då, Malakoski. Säger då: a strong and powerful triple IPA that is packed with loads of hops and malts that balance out really well. Lots of juicy and fruity aromas. What more could you ask for? Ja, fräschör kanske. Men det ska inte vara fräschör i den här stilen. Jag fattar, men... humlesorterna de har använt är Simcoe, Citra och Nelson Sauvignon. Humlesorterna blir inte så jättetydliga. Du känner humlesoppan, men det är styrkan där. Och i maltgivan så har de använt extra pale amber, wheat och oat. Och ja, du känner ju att den är fyllig också. Så lämpligt med wheat and oat där. Där får du ju, den bär ju lite av styrkan såklart då. Läste lite om Malakoski. Verkar vara ett anrykt bryggeri. Sen... 1921, oklart om de är uppköpta eller ägs om något annat eller någonting, den informationen framgick inte, men anorna är därifrån. Men det kan det ju stå på typ en Mariestads också, sen är det Spendrup som har gjort det i 20 år, men det vet jag inte, den informationen vet inte jag, utan jag gissar. Antalsnittet på den här ligger på 3,8, det var 1000 incheckningar. Då är det ju svårt. För en trippelipa i den här, den är egentligen inte fel, men den lirar inte, det är ju bara en stark tipa egentligen. Och det är ju egentligen, det är inte lödet jag vill ha, det är ju smaken. Det kan man få fram med en sån här, men i den här är det ju styrkan det bärande, känner jag. Det är inte den som jag vill åt.
trevlig ändå, drickbar, det är humle. Kan säkert vara trevligare om den är tokfärsk, jag har inte kollat datumet. Jag antar att eftersom jag har köpt den i Finland och tagit hit den och den har stått här en stund då, så är den inte tokfärsk, det tar jag för givet då. 3,8, nej men det är för högt. Det är bättre än en plain 3, 3,5, 3,4 sätter vi idag. Tjapp! Thank you.